something you want me to share with them? Någonting du vill säga, och då bara fick jag, såg jag bara en bild, eller såg som en film, jag ser ofta som en bild i filmen här. Så nu är min fråga till er. Dog Jesus i onödan? Faller all smärta att släppa nu Jesus. Vad gjorde du? Vad gjorde du? Vi startar. Ja. Vi kan gå. This is good. Tack så mycket. Tack. Okay. So you say you have pain in your elbow? Here. Yes. Command the pain to leave. And just move it like this. Try. Cool. That's really cool. And yes, move, move. Yeah, it's become really better. Yeah. Better? Yeah. Yes. No pain? Nope. Oh, wow. That's great. What do you think this was? Wow. Fantastic. Wow, that's cool. This is, we believe in Jesus. That is what happened. We pray for people and Jesus come and heal them. Yeah. What's love about? What's Jesus? Loves you all very much. Amen. Du har, vad har du gjort med tummen? Jag har brutit den. Du har brutit, okej, vi bad för dig nyss. Hur känns det i tummen nu? Bättre, mycket bättre. Okej, känner du någon smärta i tummen nu? Nej. Kan du, det går att vrida på. Ja. Ingen smärta alls? Nej. Okej. Okay. Du då, blev du botad från något? Ja, absolut. Vad var du botad från? Knät. Vem bad för dig? Han bad för dig. Okej, okay, du då, kom hit. Okej, okay, men vem, vad heter du? Sami. Sami. Vart du botad från någonting? Ja. Vart hade du ont? Jag hade ont i knät. Du hade ont i knät, och det är helt borta nu. Ja. All right, grabbar. Hur händer det här? Jag pallar inte. Alla troende, står i Bibeln att alla troende kan... Amen, amen grabbar. Så ni tror nu att Jesus kan bota folk? Ja. Wow, okej. Okay. Det här är bara en vanlig dag för en kristen. Vi bara går ut. Jag filmar. Awesome, tack. Det här är bara en vanlig dag för en kristen. Vi bara går ut och botar sjuka. Vet ni varför? För vår Gud Jesus, han lever. Och han dog för era synder. I Jesu namn. Gud välsigne er. Amen. Går du förbi? Ja, det går förbi. Går du tillbaka? Tjocka. Jesu namn. Amen. Nice. This man has pain in his leg. Jesu namn. And just move it. Move it. Huh? Can you feel anything? Yeah? It's good? Well, yeah. Wow. Okay. Good. So we met you and you say that you have pain somewhere. Yes, in my knee. Okay. not so much more time, I think. Thomas, just put your hand and command the pain. And just move the knee, like this. you couldn't ask what the... It's true. You met you here and you say you have pain in your back. Yeah. Yeah. And Thomas, just pray again, a short prayer. And command the pain to leave. And just move and try to feel it. Like this? Yeah. Just try to move and see if the pain is still there. No, it's not still. It's gone? Yeah, it's gone. That's cool, man. Yeah. That's really cool. So, and the rest of the body, do you have something? Yeah, in my arms I have. Yeah, take your hands on the both arms. The both arms. Yes. The both.
He has commanded to leave. He has moved them a little bit and put a bit. Yeah, a little bit. I still have a little bit. Yeah. Pray again. Move again. Oh my, it's gone. Yeah, that's really cool. It's all gone. I don't feel it. I love this. Thomas, what happened? Jesus. Jesus. Not me. Yeah, it's Jesus. This is cool. Yeah, it's cool. I don't feel it. Yeah, I love this. Yeah. Hello, Petra and Thomas. Hi. Hello. So now you have came all the way from Switzerland. Yeah, right. That's cool. To be kickstarted. Yeah. Yeah. So, Petra, how do you have something to say about this? Yeah, it was a wonderful experience, and I caught fire so much, and we're gonna continue with that because we experienced a lot of healings. A lot of people got touched by the Lord, and it was so great. It was a wonderful experience, really. That's true. Yes. We try to continue in our country. Yeah. And maybe we will come and visit you. Probably we will. So Do that. That will be very nice. Very welcome. Yeah. So now we send you back to Switzerland, and you will continue. And thank you so much for everything. It was so nice. Thank you. God bless you. God bless you too. Tre stycken har gett sin liv till Jesus. Vi såg två, några stycken här. Människor har blivit helade. Alla här har fått se hur vi gör där ute. Och det är så att det här är ingen magisk formel. Att vi lägger händerna på er och så kommer ni ha det. Utan det här är ju bara ett momentum. När man bara tar steg ut och börjar göra det. Så vad det handlar om, det är att bara inte ge upp. Och bara fortsätta. Jag tänkte bara ska dela ett kort hur ni kan göra det. Jag säger det en gång till, det är lätt att man då blir besviken. Jag bad för den och jag sov inte så mycket som jag tänkt mig. De kanske bara låtsades eller mycket känslor. Så det viktiga är att fokusera på och bara fortsätta. Så kommer ni få se. När jag åkte till Danmark, so, today we had a kickstart here in a training day in Uppsala. People came from Norway, Switzerland, Falun, Sundsvall, all over the country actually, different places. And so I have a question for everybody. Do you want to continue doing this? Yes. Absolutely. Amazing. So, to be continued.